Första, jag ber om ursäkt för sen ankomst. Det är en jäkla dålig strategi att ha det när man kommer till ett skolseminarium. Men det var ett gatlopp där nere från och hit upp. Jag gjorde inte det på en minut. Men nu är jag här. Kristina har bett mig prata om molnet, skolan och säkerheten. Det låter som en bra deckare. Alltså på internet så finns det ett extremt utbud av tjänster. En del gratis, en del som man betalar för. Någonstans här så finns det en information. Det är det som man kallar för molnet. Är ni med? Det ser snyggt ut. Och det är naturligtvis också en vacker tanke att det skulle finnas liksom ett moln där allting bara försvinner och svävar omkring utan att någon vet var. Det vet man i och för sig inte, men kanske, eventuellt. Digitalisering idag ses närmast som en autonom process som för med sig mycket gott i samhället förstås. Och en grundförutsättning för det här är en ständig och säker tillgång till internet. Ni fattar att det här måste vara anslutet, lite grann som de pratade om förut. Allting är anslutet till nätet och då måste det vara tillgängligt där. Men om den här kommunikationen slutar fungera eller störs på ett eller annat sätt, vilka är de nya riskerna då? Vilka är hotbilderna? Jag menar, personuppgifter är en sak, men det är egentligen bara en aspekt på informationssäkerhet. Det finns annan information som också är skyddsvärd, som är era tillgångar. Och vill man attackera ett sjukhus idag så behöver man ju faktiskt inte ens pallra sig dit. Utan det är ju, ja, det är väl bara att gå med en cyberattack mot några av sjukhusets viktigaste kommunikationslänkar så går det ner. Eller fiberstråk, frekvensutrymmen, GPSer, säg vad du vill. Det är, går att störa och jag tycker det ska bli intressant att följa nu Nya Karolinska sjukhuset och sängarnas färd genom kulvertarna. Hur länge det kommer att funka ostört. Det här är liksom en realitet. Vi vet ju inte riktigt hur det funkar. Vi vet bara att vi är väldigt beroende av det idag. För all kommunikation. Och jag tycker kanske personligen att vi tar lite för lätt på den aspekten av digitalisering. Det vill säga, det ska inte bara vara digitalt utan det ska också vara säkert. Vi tar den grundläggande kommunikationen för given. Det är klart det funkar. Enda gången som vi bryr oss om internet är när det inte funkar. Och det händer ju ändå rätt ofta. Molntjänster, vad pratar vi om? Vad är det som finns under ytan? Det här är väl egentligen någon sorts värde eller näringskedja när det gäller molntjänster. Vi pratar om infrastruktur som en tjänst. Och det är mest nätverksarkitekter som är intresserade av det. De har tröttnat på att racka servrar och klappa på dem och uppgradera. Man köper den infrastrukturen och då är det då själva plattformen som man har köpt. Jättebra tycker alla. Sen tar man ett steg till. Och då är det platform as a service och applikationsutvecklarna som tycker det. Då får man en standardiserad plattform där man kan skruva upp och skruva ner kapaciteten efter behov. Men egentligen inte så mycket mer. Det är mycket mer dynamiskt förstås. Och har man då väldigt oförutsedda behov så kan man anpassa verkligheten efter det. Och sen slutanvändaren ser ju mest det här som är software as a service. Du köper alltså program. Och det är väl det som ger liksom det mesta värdet för användaren. Jag behöver inte installera, uppdatera, sköta om någon annan gör det åt mig. Och under allt det här så finns det också underleverantörer för datahallar. Och sen är det så att det här är inte en spelare utan det är flera olika spelare som hjälper varandra. Jag kan köpa infrastruktur som en software as a service provider. Det vill säga jag tillhandahåller programvara så köper jag de underliggande lagren av någon annan eller någon tredje eller någon fjärde. Och det här är naturligtvis jättesvårt att härleda som kund när jag köper programvara. Och egentligen så är det faktum att någonstans så finns det en fysisk maskin och den fysiska maskinen ska någon komma åt och sköta om. Det där jobbet försvann ju inte bara för att vi försöker liksom prata om moln. Och det är så härligt abstrakt, eller hur? Molntjänster, bara det låter ju gott alltså. Men när man vill flytta sin verksamhet till molnet så måste man också vara medveten om vilka hot och risker som det innebär för att flytten ska bli lyckad. Och jag menar inte att det behöver vara ett problem, men man måste göra det från början. Man ska göra sin riskbedömning och sin riskanalys. Man ska titta på vad är det jag har som är skyddsvärda tillgång. Vad är det som är min information som jag är rädd om? Kanske jag inte ska börja med det mest kritiska. Jag kanske ska börja med någonting som är rätt okej ändå att flytta ut i molnet. Det kanske inte är de här hela liksom databasen med elever, utan man kan ta en annan tjänst som kanske är mindre känslig till att börja med. Bara för att se hur det funkar och vad man lär sig av det.
Och vi måste analysera riskerna för att förstå hotbilden. Och sen måste vi prata med våra tjänsteleverantörer och säga, hör du, hur löser du det här? Och hur tillgodoser du mina säkerhetskrav? För det här är vad vi ser att vi skulle vilja få gjort. Och så fortsätter man diskussionen därifrån. Sen ska man också fortsätta med att göra säkerhetskopior. Även om man tror någonstans eller har skrivit ett avtal att leverantören tar hand om det, så är inte det riktigt 100. Jag skulle fortfarande rekommendera att man kör säkerhetskopiering av sina viktiga data och sen också testar återläsning med jämna mellanrum. För hur det än är, den dagen vi står där utan så har vi ett jätteproblem. Så om vi nu har tagit fram det här beslutsunderlaget, vi har gjort riskbedömning, vi har gjort ett kalkylerat beslut helt enkelt. Så ja, fine, vi är mogna, vi tar det här, vi har analyserat fördelarna, överväger nackdelarna, let's go. Into the cloud. Förstås. Och vi vill ha tillgång till en lösning så snabbt som möjligt och gärna så billigt som möjligt och gärna så bra som möjligt. Och ni får välja 2 av 3. Ni kan inte få alla 3. Både inköp och IT-organisationer idag anses i allmänhet vara lite för långsamma, så det är många som springer iväg och fixar själva och köper på stan. Man rundar liksom de här tröga människorna på IT eller inköp som aldrig gör det som man tänkte sig. Och där har man igen ett litet bekymmer, för om inte vi samarbetar inom organisationerna för att få fram så bra lösningar som möjligt, då har vi också ett problem. Och jag förstår att molntjänster är attraktiva. Det är en enormt låg inkörningströskel. Det är liksom betala i kassan, varsågod och skölj och bara börja använda. Och man kan som sagt anpassa efter behov väldigt enkelt. Du behöver inte investera i hårdvara för att skala upp och skala ner behovet du har. Och tillgängligheten är hög, säger de i alla fall. Sen varierar det, för det händer ju trots allt saker. Det händer överbelastningsattacker, det brinner ibland i datacenter. Och sånt ska man naturligtvis också ha med i kalkylen. Hur länge tål vi att stå stilla? Det är en ganska bra övning. Låt oss säga nu att vi inte har tillgång till nätet eller till vår programvara eller vad det nu är för någonting man behöver ha tillgång till som är kritiskt. Hur länge kan vi stå stilla? Är det 1 timme? Är det 4 timmar? Är det 1 vecka? Vet man det, då kan man ju också fatta beslut efter det. Och det som jag tror skolorna behöver ställa sig frågan idag när det gäller digitala lärplattformar och läromedel, det är vilka system har vi koll på? Vilka system vi använder överhuvudtaget? Har vi gjort den här kartläggningen? Har vi några kreativa pedagoger, klasser, lärare, vad det nu är, som har sprungit iväg lite och köpt en tjänst som de använder för att de tyckte den var väldigt fiffig och bra? Vilka uppgifter hanterar vi? Och till vad används de? Hur länge sparas de? Vem har tillgång till dem? Allt det här som föregående talare var inne på. Superviktigt. Och det är skolornas huvudmän som är personuppgiftsansvariga för hanteringen av personuppgifter i de här digitala lärplattformarna och digitala läromedel. Men viktiga beslut som rör elevernas personuppgifter fattas många gånger av lärare, av enskilda lärare. Och jag skulle våga svära på att det finns huvudmän som verkligen inte har fullständig överblick eller ens insyn i vilka uppgifter som man hanterar i systemen, hur de används och hur länge de sparas. Och det här är någonting som man måste ändra på. Framförallt efter den nya lagstiftningen har kommit på plats. Vad är det för sårbarheter man behöver tänka på? Potentiella, säger jag här, för det är inte säkert att man behöver drabbas av det. Men vi har det här med tillförlitlighet och tillgänglighet. När man beslutar att migrera till molnet så måste man överväga det här. Måste vi alltid vara online? Och i så fall, vad förväntar vi oss av våra molntjänstleverantörer och applikationer? För det här, vi vill ju att det ska vara tillgängligt jämnt, och egentligen är det en av anledningarna till att vi vill flytta till molnet, för vi tror att de gör det bättre än vi kan göra själva. Och så kan det vara. En liten skola med få resurser kanske har större problem egentligen än vad en större leverantör har som erbjuder då enligt avtal, kom ihåg det. Så allting som ni avtalar om kommer ni att få, men det ni glömde fråga efter kommer de inte ge er av sin godhet. Så den dag någonting händer och man har en incident, då startar diskussionen. Vems ansvar är det? Vem ska betala kalaset? Hur snabbt kan ni laga problemet?
Är det så att vi är en prioriterad kund för att vi har betalat lite mer? Eller får vi ställa oss i kön? Inte lägga på luren för det är snart vår tur, men det tar en stund innan de kommer ut och lagar. För att vi har inte täckt in det i våra avtal till exempel. Och det här gäller liksom att ta det här i beaktande med driftstopp. Det måste man göra. Konfidentialitet som det står här, kryptering. Det finns dåliga krypteringslösningar och det finns bra krypteringslösningar. Och det här måste man komma ihåg att man måste bedöma. Och kryptering kräver en massa saker, nyckelhantering och annat. Som man vill veta att leverantören hanterar på ett bra sätt. Här finns det stora misstag att göra om man inte är hemma på det området. Ja, det finns ett exempel på en leverantör av lås och larm och övervakningssystem. En stor aktör som för några år sedan fick sin lösning granskad. Det visade sig att de hade implementerat krypteringen. De hade valt en bra krypteringslösning, men de hade implementerat den i systemet så att det som kallas för entropin, det vill säga slumpmässigheten och svårigheten att knäcka nycklar, rasade ner till nära noll, vilket innebar att det var betraktat som ett öppet system. På pappret var det jättesäkert och bra. Dataskydd och portabilitet. Portabilitet är när jag säger, nu tycker jag inte att du är en kul leverantör att ha längre. Jag vill ta med mig mina data och flytta till den här leverantören. Och då ska det gå enkelt och smärtfritt. Om det sen beror på att du vill ha en billigare, snyggare, bättre eller säkrare lösning, det spelar inte så stor roll. Men den gamla leverantören måste dels kunna hjälpa dig att flytta data på ett format som nya leverantören kan hantera. Och de måste radera alla gamla data som de hade lagrat för din räkning så att inte det skvalpar runt i onödan i deras system. Och sådana här uppgifter måste leverantören kunna lämna till kunden så att man kan flytta till en alternativ cloud service provider som det heter. Men vad händer då om den här molntjänstleverantören går i konkurs? Och du får prata med konkursförvaltaren och konkursförvaltaren säger nej, det där är leverantörens egendom. Den får ni inte ta överhuvudtaget. Hur vet man att uppgifterna ska lämnas tillbaka? Är det bättre att använda en gammal etablerad leverantör eller någon ny uppstickare som är konkurrenshungrig? Ja, det är svårt att svara på. Inlåsning. Välj en leverantör som har möjligheten för dig att välja fritt till en annan eller flytta till en annan leverantör när du behöver. Du vill heller inte bli invaggad i någon sorts, den här tjänsten levererar vi. Och vi kan också leverera den här tjänsten. Och by the way så har vi den här tjänsten. Och plötsligt så sitter du där helt omringad av tjänster från en och samma leverantör. Och börjar du dra i det här plockepinnet så kanske det börjar rasa. Det kanske är helt omöjligt att välja andra konkurrerande tjänster på olika nivåer. De är naturligtvis intresserade av exklusivitet. Det ger mer pengar. Men vi förlorar våran flexibilitet. Så det här ska man se upp med. Internetberoendet var jag inne på tidigare. Genom att använda molntjänster så är vi beroende av internetanslutningen. Och går den ner så är det, oavsett vad det beror på, om man har grävt av en kabel eller om operatören blir överbelastad eller vad det nu är, så har vi ett problem som vi måste lösa. Och då kommer vi antingen att förlora förtroende eller pengar eller överhuvudtaget en massa arbetstid. Sen är det så att ingenting är tillgängligt 24/7, men då måste man ha en plan B. Vad är det vi måste ha tillgängligt? Man kanske måste gå ner på någon sorts miniminivå av vad man behöver ha för tjänster som är tillgängliga just då. Nu släckte jag nog, tror jag. Ja, gör jag. Titta, fel knapp. Var behövs säkerhet? Kommunikation, som jag sa, nätverk, serveråtkomst. Den här molntjänstleverantören har ju personal. Förstås. Som måste klappa om de här hårdvaruburkarna. Programåtkomsten måste vara styrd och spårbar. Dataåtkomsten måste vara styrd och spårbar. Integriteten, vi måste se till att det är skyddat mot förändringar som inte ska vara där, alltså av obehöriga. Och här finns det egentligen bara lösningar som är säker identifiering, som är kryptering och sådana saker. Och det är klart att det här måste man gå igenom hela kravlistan. Och det finns ju väldigt mycket bra som Cloud Security Alliance till exempel har gjort just när det gäller kravlistor för molntjänster. Och man kan lita på sin leverantör, ja men det kan man väl för det mesta. Men man måste reda ut vissa grundläggande frågor, det vill säga vem äger informationen?
Vem har nyttjanderätten till informationen som skickas upp i molnet om man nu väljer någon väldigt stor spelare som börjar på A och slutar på N? Där kan det vara lite tveksamt. Metadata, vem ser den? För metadatat, eller själva datat utan metadata, det är ganska oanvändbart faktiskt. För det sitter så tajt ihop. Och vad händer när molnleverantören säljs, som jag sa, går i konkurs, har driftproblem eller blir ertappad med något fuffes? Har ni någonting i ert avtal som faktiskt straffar dem på riktigt, där det kostar? Med personuppgifter blir ju det då dyrare nu, eftersom den nya lagen eller nya förordningen säger att jo, men 4% av omsättning max 20 miljoner euro. Nu har ju skolan, vad jag vet, inte sådana pengar kanske, men det kan bli dyrt, det kan svida rejält. Och sen efteråt, när vi nu bestämmer oss för att antingen tar vi hem det igen, för det här var tråkigt. Ni vet att det här går i vågor. Outsourcing, insourcing, outsourcing, insourcing. Det är inte första gången. Jag har varit med sedan 81, började jag plugga på universitetet. Och det här, det går i vågor. Nu är det kul igen. Och då så kör vi med outsourcing. Är jag för relevant? Lite. Ja, men man blir lite trött. Alltså. Det är plötsligt så är det så här, nu har vi uppfunnit något nytt igen. Nej, vi har gjort så här förut och det gick bra då med och sen ändrar man sig av olika skäl. Nåväl. Så här, försvinner den här känsliga informationen? Hur ser man till det? Hur kan ni förvissa er om det? Och vad händer med datat om jag bestämmer det här bäst före datumet är nu passerat? Den här eleven har slutat gymnasiet. Bort med den informationen, det är mitt bäst före datum. Respektera leverantören det. Och vad gör molnleverantören när de ska pensionera gamla lagringsenheter och maskiner? Hur har de ett destruktionsprogram, ett raderingsprogram? Hur gör de? Säljer de dem på Blocket eller lämnar de till välgörande ändamål? Eller vad är det för någonting? Man vet inte och det måste man kolla på. Det finns en standard som är specifik för säkerhetskravställning för ISO 27017. Den handlar bara om molntjänster och tar upp alla de här viktiga områdena. Jag tror att det är väldigt viktigt att man tar in, man behöver inte sätta sig och plugga den här utan till. Men jag tror att man ska ta in hjälp att titta på krav som är relevanta att ställa för just de här områdena som gör molntjänster. Och utvärdera. Glöm inte att utvärdera. Ställ frågor, ställ obekväma frågor. Var inte så där förbaskat snäll som vi är när vi sitter i avtalsförhandlingar. Solen lyser och vi är vänner och vi har precis ätit en god lunch. Och, alltså lite trist att komma upp med de här frågorna. Vad garanterar ni för tillgänglighet? Ja, men det är sån killer verkligen av diskussionen. Ja, men sanningen att säga så måste man vara lite obekväm. Man måste ställa de här frågorna. Man måste skriva ner dem de dagarna man är sams. För när vi blir osams, då blir det igen den här diskussionen. Vems fel är nu detta? Så driftkrav på alla nivåer. Krav på tjänsten som sådan, integrationskrav. Krävs det liksom någon på heltid från den här firman som har en konsult inne bara för att integrera mera miljö? Det är inte bara plug and play ska ni tro. Utvärdera driften. Vad har de för behörighetsprocesser? Hur härdar de operativsystem? Hur patchar de operativsystem? Hur lagrar de och tar säkerhetskopior? Vem har åtkomst till loggarna? Och vilken nivå på spårbarheten har man? Ibland som nämndes här, inte alls. Och incidenthantering. Och det är ju inte bara incidenthantering när det är personuppgifter. Det ska ni ha överhuvudtaget. Som, alltså incidenter som har risk för större konsekvenser eller mindre konsekvenser som påverkar säkerheten i era system är en incident. Sen är det ju så här att i snitt så upptäcks ju inte incidenter så där väldigt nära inpå. Jag tror genomsnittet var, jag har hört ännu värre siffror än det som nämndes i morse. Jag tror jag sa 165 dagar mellan en incident tills detta påträffas. Men det finns säkert olika statistik. Men jag kan ju säga så här. Det går inte fort. Det är inte lätt alla gånger att upptäcka incidenter. Oftast så är det av en slump. Och gör man inte granskningar i systemen så lär det ju ta ännu längre tid. Så det är också någonting som är viktigt att man har revision. Sen följer man någon typ av ramverk för säker utveckling. Det finns ju OWASP till exempel, Open Web Application Security Project, som har de här 10 vanligaste felen som webbutvecklare gör. Undvik dem till att börja med. De är fortfarande vanliga. Cross-site scripting och cross-site forgery och allt vad de heter. De borde man inte behöva se 2016. Säkerhetstester. Sen om man kallar det pentester eller säkerhetsgranskningar. Viktigt att göra. Autentisering, som jag sa, kryptering, spårbarhet. Utvärdering av integration.
Igen, autentisering är superviktigt. Vem är inne i era system och gör vad när? För då kan man i efterhand gå tillbaka och säga, det här var inte bra det som hände. Går du att genomföra audit ens en gång enligt avtalet? Har vi rätt att göra en revision hos den här leverantören? Det är ju nog rätt så många som säger, nej, men vet du, vi har ju flera kunder än er. Och för övrigt så ligger ni alla i en stor hög på våra servrar, så kan vi inte bidra till. Men om de kanske går med på det, vill de då ha en extern revision eller är det kunden själv som gör det? Kräv rapporter från deras regelbundna tester och hantering av upptäckta sårbarheter. Har ni incidentrapporten från leverantören? Får man det eller inte? Och hur utförliga är de? Och vad har vi för strategi när vi säger som sagt att nu vill jag byta eller nu vill jag ta hem det här igen? Finns det stöd i avtalet för att den här informationen ska kunna exporteras till kunden eller till någon annan? Och tas den bort efter avslutat avtal? Och tas all information bort? Även behörigheter? Även loggar? Så det här är egentligen inte något nytt under solen. Vi måste göra en behovsanalys. Är det här något som verksamheten behöver eller inte? Kraven måste ställas. Ansvarsfördelningen görs och det gör man ju genom avtal som regel. Och det ska finnas i ganska detaljerad nivå. Och sen ska man följa upp på att man uppfyller avtalet. Och granska med jämna mellanrum. Så molntjänster, de är ju här för att stanna. Jag är verkligen inte någon fiende. Jag tror som sagt tvärtom att det kan vara bra i vissa sammanhang. Och det finns många bra spelare, men det finns också spelare som har mycket bristande rutin. Och det här får man se upp med, för det är ju trots allt hos er som ansvaret ligger. Så försök så gott ni kan att utvärdera kvalitet och säkerhet på alla nivåer. Det finns mycket stöd att få. Och avtalet ska innehålla alla relevanta delar. Så kan man göra avtalet jättekort och så lägger man på en sån här bilaga ni vet, som tar allting bara i detalj. Så hänvisar man till den. Och då är det lätt, kan man ändra i den. Ni vet, det här kan juristerna mycket bättre än jag kan säga. Kolla också det här med totalkostnaden, för är det verkligen så att man tjänar pengar? Räknar man då med den här integrationskostnaden, konsulten på heltid, eftersom det här var så svårt att göra? Den måste man ju få med sig. Så det finns en del saker som man måste fundera på innan man lägger känslig information i nätet. Och som jag sa, underleverantörer har också underleverantörer som också har underleverantörer. Och utan att ni visste om det så hamnade eran e-posttvätt nere i Sydafrika. Det har hänt. Så gör den här risk- och sårbarhetsanalysen. Tänk lite out of the box när det gäller det här. Vad blir konsekvensen av att ha en informationsläcka? Vi pratar ju nu om enskilda personer som kan råka väldigt illa ut på ett eller annat sätt. Eller det kan vara så att skolan hamnar i väldigt dåligt rykte. Eller att man får någon typ av tillstånd indraget, vad vet jag. Men det här är saker som man måste tänka på innan och agera efter det. Tack! Bandbränn. Ja, jag älskar det här. Det är ju rena brandtalet för säkerhet. Och det är så här, och gör det här, och gör det här, och gör det här. Och man bara, oj, det var mycket jag skulle göra. Det är nog bäst jag struntar i det. Det räcker med om ni är färdiga på fredag. Ja, det är väldigt mycket att tänka på. Alltså så här, allvarligt talat, så jag har ju gjort det för er. Och du kan ju säga om jag har rätt eller fel. Jag har brutit ner det här med säkerhetsarbetet i ett säkerhetsår för de som egentligen inte jobbar med säkerhet utan som faktiskt ändå måste tänka på det i sitt dagliga arbete. Och då i januari gör man vissa saker och februari gör man andra saker. Då blev det plötsligt inte så jobbigt. Ni måste integrera det i det vanliga jobbet. Ta inte det här sen. Utan det ska med hela tiden. Och gör inte allt på en gång, för nej, då blir det väldigt jobbigt. Då blir det ju tungt att tänka, men då går man bara, nej, jag tar en fika istället. Ja. Och nu var det faktiskt fika. Det var det jag tänkte. Så att, vi syns igen om exakt 30 minuter och då är klockan 15:40. Välkomna tillbaka.